Välkomna till Sixtorp. Mitt namn är Ann-Sofie. Jobbat här i 20 år som stugvärd och entreprenör. Kommer från Linköping från början men hittade den här platsen för att den är så fin. Det är ju ett friluftsområde där vi värnar om friluftslivet. Hoppa och Jolas arbete har inneburit att Lekebergs kommun har ju fått en ganska stor andel för att bygga upp hela den här platsen. I 40 år har det varit en lägerplats för väldigt många skolklasser, föreningar. Och varför vi kom i kontakt med Hoppa och Jola, det var ju för att vi bedrev den här verksamheten som vi hade här då. Både för företag och privatpersoner, skolklasser och föreningar. Och då så ville man ju också skapa en naturskola här. Så det var väl egentligen där som jag kom in i Hoppa och Jola från början. Skapandet av naturskolan som Västernäckens naturskyddsförening då var involverad i. Och sökte pengar. Och innan det då har man då skapat bidrag via Hoppa och Jola att man kan fixa huset och det här området och restaurera och sådär. Man till och med gjorde grodammar. Så det är ju en plats att gå omkring med föreningsmänniskor och skolklasser. Som en klassrum ute helt enkelt. Man ger sig ut i skogen. Man talar om vad ett kultur- och naturlandskap, hur det ser ut. Och varför får man kalla det här en äng? Varför får man kalla det betesmark? Och det beror ju på hur ser det ut? Är det någon skillnad? Ja, men man ser att det är lite annorlunda vegetationen och så. Och för att det får bli kallat ängsmark så måste det vara ett antal arter bland annat då. Och man slår det med lia på gammalt vis. Det är naturen och friluftslivet som är det viktiga när man är här ute. Kommer med skolklasserna. Det finns material att låna också då. Så det är det jag brinner för, att jobba med barn och ungdomar. De blir nog mest imponerade av bara den här lilla grejen att använda lupp. Alltså det är lite häftigt. Man tittar den där lilla luppen och inser och förstår att oj, kära någon, vad är det som dyker upp i allt detta, den här lilla. Det blir inte bara att man ser skogen utan helt plötsligt så börjar man upptäcka de här små grejerna. En liten mossa blir liksom ett landskap, en liten bark blir jättelandskap. Sen är det ju den här hantverksbiten också, det är också kul. Tälja eller kanske hugga ved eller... Sen är det framförallt bara det här med att bara vara, lyssna, använda alla sinnena. Tystnaden. Ja, ju. Hoppa och Jola betyder ju jorden väger tillsammans. Så att jag tycker Hoppa och Jola är helt fantastiskt.